station in there. They've got a computer and a television screen. Löpsedlarna skrek ut att fyra studenter skjutits i Ohio av National Guard. Jag strövade runt på universitetsområdet, sov i en källare på en madrass. Väcktes klockan 6, nationalgardet närmade sig en ockuperad byggnad. Studenterna hotade att krossa en datamaskin. Jag gav mig iväg, hörde att de hittade en bomb där jag var. Såg Jefferson Airplane på Fillmore East. Jag skulle få $50 om jag hjälpte ett ungt par att ställa i ordning en våning. Hon hette Perry och han hette Ken och våningen hade takfönster och stor altan och låg uppe bland takåsarna med utsikt över Greenwich Village. Gloria som bor en trappa ner kom upp och letade efter sina kattor. Jag har mött henne i trappan några gånger och tittat på hennes ben som hon tycker om att visa. Jag frågade om hon hade en tepåse så jag fick följa med ner. Hon bodde tillsammans med en äldre dam som hette Cornelia och som verkade arg när jag var från Sverige. De var professorer, sa Cornelia, och pratade om Paris. Gloria gick oroligt runt med klänningen upphakad på ena sidan tills Cornelia sa till henne. Jag utvecklade min teori om existens och slutsatserna började skrämma mig. Perry bjöd mig på armenisk restaurang en kväll. En dag kom hon och hennes kamrat Jane upp och vi pratade om aggression och jag hade en avvikande mening. Perry frågade om min filosofi och vi pratade om relationships. Ken såg jag nästan aldrig till. Jag fick låna $50 av konsulatet. Perry gav mig en snäcka som avskedsgåva, en anspelning på mitt namn. Vi drack ramfits på promenad och diskuterade socialism. En kvinna försökte ragga upp mig, i alla fall påstod Perry det. Vi åt hamburgare och pratade om Wilhelm Reich och Gud och sen ville Perry gå hem. Jag köpte en flaska Ballyhai. Min hand började verka. Jag slumrade några timmar i en nybyggnation med en annan lodare. Värken hade spritt sig till hela armen. Fick penicillin på Bellevue-sjukhuset. Såg Shakespeares Henrik den VI i Central Park. Passerade en eldsvåda på Broadway. Trodde jag skulle bli mördad av två svarta killar. Nattens timma gick långsamt. Slumrade på olika bänkar. Gick hit och dit. Åt min sista brödbit. Now. Man kanske kan lämna blod på blodbanken och få lite pengar.